Jaka to jest ta ulica? Trudniej gatan. Hej. Hallå, jag är hissen, jag kan inte gå ut. Vad sa du? Jag är hissen och jag kan inte gå ut. Du kommer inte upp i din lägenhet? Va? Vilken adress är det då? Drottninggatan. Drottninggatan. 15. Hallå? Ja, hejsan. Hej, pedale. Nej, vi har inte den hissen tyvärr. Det är hissen här. Jag sitter i hissen, jag kan inte gå ut. Mannen, du måste hjälpa mig. Jag är prospierdole. Är det... Varifrån är det du ringer? Va? Varifrån är det du ringer? Vilken stad? Vilken stad? Stockholm, kurva. Vad sa du? Stockholm. Stockholm. Ja. Vi har inte den hissen här tyvärr. Kurwa, jak to nie? Vad sa du? Drottninggatan 15. Jag sitter i hissen, jag kan inte gå ut, kurwa. Pomocy. Hjälp mig. Vi har inte den hissen tyvärr. Jag vet inte vilka som har den. Vi har inte den i alla fall. Det ligger på tunnelbanan. Ej. Är du där eller? Hallå? Ja, hej. Vi har inte den hissen tyvärr. Du får söka till ett annat företag som har han. Wyzywaj go. Kurwa jebana ty. Łeb ci rozpierdolę, kurwa. Gówno, kurwa, kupa. Kupa w majtach. Se rozłączył.